skott och det är mål. Försarbete från Laiks sida. Man lyckas skära bollen och kommer igenom Johan Karlsson. Oj, det var frislag. Jag tror det att det är, ja, oj, vilken fin passning fram. Det är straff. Ja, men kärre tid. Ja, okej. Okay. Det har jag ju svårt att se varför det inte blir straff. Men... oj, ja, vilken fin mål. Alexander Ahlström fram till Linus Hagman. Avslutar, ja, utifrån och skott i vänstra burgård. Kommer Johan Karlsson. Faller ganska långt. Det kommer, ja, skott och det är mål. Vart tar den vägen? Ja, den kommer lång en bit ut. Och det, retur från Sandsjö och kan ju rädda. Pettersson och vi har Marcus Enander, ja, som skyttar. Kommer bollen in, det är Linus Hagman som, oj, smäller, oj, oj, upp den i nätet. Kommer flipp från Fröjd fram till Simon Artig och han är inte offside. Han är inte offside och han rundar lätt. Vad är han då? Det är han i press på bondhållaren. Här kommer Johan som har skällt han på mittlinjen på grund av en dålig passning. Han tar sig in centralt, kommer i högerläge. Mål! Ja, där är han sen till Johan. Kommer ut på Marcus Enander, kommer med via vänster. Ska vi tro han sätter in den? Till, ja, Artig. Det där var skolboksexempel. Ja. Kommer man fram, man kommer via Simon Wiklund. Oj, det var snyggt. Det var liksom inget då, nej, så han, ja, har inte rätt att ta någon mer. Här kommer Johan Karlsson, fångar upp en boll. Har med sig Norin som, ja, spelar fri och det är så snyggt. Ja. Oj. Det han gjorde gick upp så här, du ser. Då kommer man i momentum och så kommer. Ja, ja. Här gör man en snabb replik och man har hast. Går man runt till Elliot Fröjd och Belander, va? Så, ja, kommer vi ner till kanten. Och där har vi 7-6. Kommer då Kalix via Johan Sundqvist och är det Rintala han har med sig. Så är det. Rintala får hela. Ja. Ja. Vad gör vi? Oj. En hög klubba eller? Ja,